Brev från Fatima kapitel 3 07-06-15 Hej min nya vän! Det är trevligt att skriva och berätta vad man tänker på, tycker jag. Jag funderar så mycket hela tiden. För mycket, tycker min man. Men alla människor är olika. En del tycker om att skriva, en del tycker om att spela fotboll. Jag tycker om att promenera. Jag går lite varje dag i skogen nära vårt bostadsområde. Ibland tar jag cykeln och cyklar till havet. Det finns fina cykelvägar så det är härligt. Ahmad tränar fotboll med några kollegor. Hans arbetskamrater bor också i Frölunda så de träffas ganska ofta. De tränar i fotbollsklubbens lokal två kvällar i veckan. Sen brukar de ses och titta på någon match på helgerna. Ahmed tyckte inte om fotboll tidigare men nu gillar han det jättemycket. Ali har börjat träna fotboll också han vill vara som pappa. Ahmed brukar skjutsa honom till träningen och se på när han tränar. Ahmed säger att Ali kommer att bli proffs. Ahmed vill att Ali ska kunna försörja oss när vi blir gamla. Men här i Sverige kommer vi att få pension när vi slutar arbeta, precis som i Iran så vi behöver inte oroa oss. Ahmad har snart semester. Vi ska stanna i Sverige hela den här sommaren. Vi kanske åker en vecka till Stockholm och hälsar på min kusin Sara och hennes familj. Nu måste jag sova. Jag går och lägger mig vid halv tolv varje kväll det är alldeles för sent. Sen går jag upp klockan sex. Det blir för lite sömn. Jag behöver egentligen sova åtta timmar för att vakna utvilad och pigg. Vad tycker du om att göra när du är ledig? Motionerar du? Vad gör du för att få motion? Vad brukar du göra när du har semester? Hur dags lägger du dig på kvällen? När vaknar du på morgonen? Sov gott! Hälsningar Fatima